De två livvakterna som dog i bilkraschen tillsammans med konstnären Lars Wilks heter David och Andreas. De hade lång erfarenhet inom polisens personskydd och båda beskrivs av sina kollegor som extremt professionella och att de aldrig lämnade något åt slumpen. Utanför arbetet var David och Andreas också engagerade familjefäder som brann för träning och sina intressen. Men den här söndagen händer alltså någonting som ska kosta dem och Lars Wilks livet. Av någon anledning så kommer de över på fel sida av vägen genom vajerräcket och krockar med en lastbil. Utredningen bakom vad som orsakade kollisionen pågår fortfarande, men en av huvudteorierna är att den orsakades av en däckexplosion. Nu har en nystartad pengainsamling till polisernas efterlevande familjer redan inbringat över 700 000 kronor och den administreras av insamlingsstiftelsen Blåljus i samverkan. Och Expressen har då varit i kontakt med företrädare för stiftelsen och de har fått de anhörigas medgivande att namn och bild på Andreas och David publiceras i Expressen.